Okej, är ni klara, Henrik och Frida? Klara, färdiga, kör! Klart. 25 sekunder där. Härligt jobbat. Ja, här i Nyhetsmorgon med Mälardalen och Ost är det fullt drag som ni märker. Det ska handla om road racing och endurance här idag. Och vi får precis in våra tre gäster som vi precis fick se göra det där däckbytet som vi snart ska få höra lite mer om. Pasi, välkommen hit. Vi börjar med dig. Du har ju fått ordning på myggor och sånt helt enkelt. Du är road racing och enduranceförare från Vikbolandet. Jajamän. Kan inte du, medan Henrik och Frida håller på och pysslar med de där grejerna, berätta vad det är för någonting egentligen? Ja, det är ju motorcykelsport som utövas i hög hastighet och allt ifrån 100 upp till 285 km i timmen då, på asfaltsbana. Och det här har jag utövat sedan 1988 då. Och det som vi i laget håller på att utöva, det är långlopp i road racing. Och det innebär att man åker allt från 6 timmar här hemma i Norden då, och sen finns det att utöva i Polimans då, i 24 timmar då. Och det ska vi prata lite mer om sen. Precis. Men det är din hoj det där i alla fall som vi har. Jajamän, teamets hoj. Och den ödmjuka lilla cykeln. Precis, och den är inte ens tvättad sen vi åkte på Anderstorp här när vi vann sist då. Ja, just det. Henrik och Frida, välkomna ni också. Tack. Ni är mekaniker i teamet. Vad var det vi såg er göra alldeles nyss? Vi bytte däck. Ett bakdäck som vi gör då ungefär, vad kan det vara, en gång i timmen eller varannan timme. Ja. Det tog 25 sekunder. Hur viktigt är det att det här går fort? Det är väldigt viktigt för att så länge vi är i depån, så länge tid förlorar vi. Och då förlorar vi placeringen. Mm. Därför är det viktigt att alla sköter det de ska. Mm. Hur tränar ni för att ni ska vara så här samspelta som vi såg er vara där? Jag har flera gånger innan. Övar. Det gör ni. Vad har ni övat på sist till exempel, Frida? När vi håller precis innan här och innan racen brukar vi öva lite. Mm. Pasi, hur viktiga är de här för teamet? Jätteviktiga för att en sekund eller fyra sekunder, kanske en minut ibland om det strular riktigt bra då. Det är jättesvårt att hämta in när vi är så lika topp 10 killarna i, ja, i resultat. Liksom vi som är topp 10, vi åker ju exakt lika fort då, på tiondelen då. Mm. Så en sekund eller minut är jättesvårt att hämta in. Ja, det är jätteavgörande alltså. Hörrni, för bara några veckor sedan så vann ni nordiskt 6 timmars mästerskap i Anderstorp, precis som du sa. Vi ska ta och kolla på lite bilder därifrån. Ja. Lite segeryra helt enkelt. Se om vi kan få de bilderna. Pasi, vad är det vi ser här nu då? Ja, där kommer jag in och så tar jag målflaggen. Och det är en jätteotrolig känsla. Jag har utövat sedan 88 och fått en vinst nu. Det var länge sedan, då måste jag säga. Men det var jätteskönt. Så här kommer jag in. Och teamet förstås då, som har gjort stora jobbet då, är jätteglada och jag är jätteglad. Hur stort är det här att vinna? Ja, det är ju folk från hela Norden då, så att de till mig till höger där, de är från Norge. De vann ju serien då, Hagheim Motor då, från Norge, och det är stort. Mm. Frida, hur känns det att se det här? Kul. Hur firar ni, Henrik? Ja, vi hade middag och firade. Strutades en del champagne kan jag tänka mig. Nej, inte så mycket. Inte så mycket. Inte som vi berättar här i alla fall. Vi har lite mer bilder. Vi har nämligen bilder från Le Mans-tävlingen. Ett 24 timmars VM helt enkelt i april. Vi kollar in de bilderna för att se hur fort det gick då. Du, ett helt dygn. Hur jobbigt är det att köra? Det är otroligt jobbigt för att muskulaturer och allting sånt blir ju jättepåfrestade då, genom att vi hänger på hojen då, för att få igenom cykeln och kurvorna. Så att knäskålar och muskulatur runt knäskålarna är jättebelastade. Så att det är kärvt. Otroligt fysiskt ansträngande. Ja, det är därför de kallas för endurance, då, uthållighetstävlande. Hur tränar du fysen? Hur mycket får du träna? Jag har satsat mycket på löpning nu och mindre, mycket med vikter då, med stora, eller antal många så här. Mm. Många.
Frida, är det här någonting som du skulle vara sugen på istället för att bara mecka? Eller bara ska jag inte säga, men istället för att mecka? Ja, när jag blir lite äldre tror jag. Du har lite sådana planer? Jag vet inte riktigt. Henrik, du är chefsmekaniker. Är du sugen på någonting sånt här? Nej, jag tycker det är mer roligt att mecka än att sätta mig på banan. Vad är det som är så fascinerande med själva meckandet? Det är ju utmaningen. Att se hur mycket man kan få fram. Hela tiden utveckla det helt enkelt. Pasi, framtiden nu då? Framtiden är att vi som team då, som bildades här förra vintern då, att vi ska bli mer samspelta. Så att de här ungdomarna är ett jättelyft för att eftersom de brinner för det här så här jättemycket. Då. Och jag har ju också brunnit för det här, eller brinner fortfarande jättemycket. Så att vi ska fortsätta åka den här långloppsserien här i Norden, då, ERF. Då. Och den kan man läsa på erf.nu och följa det här. Så att totalt var vi i år 72 team. Så att vi ska försöka ta den titeln nästa år, 2007. Och se om vi också får ihop en budget för att komma ner till Frankrike på Le Mans med svensk flagg. Då. Härligt, vi får fortsätta följa er. Hoppas att vi får er som gäster igen i alla fall. Jättekul. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit och lycka till i fortsättningen. Nu ska det bli musik och det är i Västerås.